Känns det av vinden emot sig? Hela Sverige väntar på ett svar, ingenjör André. Jag får försöka bära misslyckandet. Tills jag övervinner det. Vad menas med det? Senator Lundström, jag försäkrar dig, den svenska flaggan kommer att vaja på Nordpolen. Ja, eller den norska. Ja, jag insisterar, den svenska. Eller hur, Ekholm? Jo, visst. Om vinden vänder imorgon då? Kapten Ävensberg kan inte byta sina order. Han måste lasta imorgon. Du då, Strindberg. Har du några bestämda planer för nästa sommar? Ja. Samma som du. Någon där eller kär som väntade där hemma, ingenjör André? Den 16 augusti. Ogynnsamma vindar har hindrat ballongfärdens utförande i år. Jag avreser härifrån den 20 och torde vara hemma den 30. Ja. Överingenjören har besök. Doktor Ekholm. Ja, det har de kommit in. Ja, mycket intressant. Mycket intressant, verkligen mycket intressant. Men, jag kan ju inte lova någonting, men vi ska i alla fall höra av. Tack. Kan du tänka dig att den här mannen vill ha patent på en ballongsläplinavklippningsdetonator? Ja, du får ursäkta att jag kommer oanmäld så här. Har du tid en liten stund? Ja, naturligtvis. Varsågod. Tack. Försöken med släplinorna visar att friktionen är mycket högre än vad du har räknat med. Och du vet förstås vad det innebär. Vi uppnår inte den femfaldiga säkerhet som var mitt villkor. Inte behöver du bli så upprörd för en sån formalitet, Nils. Formalitet? Tillsammans med den oförutsedda gasförlusten så skär det ju ner vår räckvidd till hälften. Och det kallar du en formalitet. Det enda som kan kompensera detta är en ny och betydligt större ballong. Och ett nytt och betydligt större ballonghus. Det är uteslutet. Ja, din attityd är fullkomligt obegriplig. Jag väntar mig inte att du ska begripa den, Nils. Vid det här laget så borde vi väl ändå veta var vi står, inte sant?
Kommer jag och stör mitt i det hypnotiska? Inte alls. Jag tänkte ingenjören behövde något att värma sig med efter allt prat om Nordpolen. Ja, det var förfärligt snällt för Lasarsson. Tack. No. Har slantarna varit lydiga ikväll? Ja, viljan, liksom tron för Lasarsson, kan ju försätta berg, inte sant? Var Buster gick han ut? Jag tycker han ser så opålitlig ut. Doktor Ekholm. Jag trodde att Lasarsson menade att det var Buster som såg opålitlig ut. Så varför skulle jag inte ge mig iväg igen om jag får fråga? Vem ska då passa katten? Jag tar honom naturligtvis med mig. Jag fall nu inte i trams igen så chokladen kallnar. Ja, kom in. Käraste. Tänk att ta tillbaka. Du behöver inte vara orolig. Det var ingen som såg mig. Gull. Det går inte längre. Vi kan inte. Vi får inte börja nu igen. Jag står inte ut med allt hemlighetsmakeriet. Vi var ju faktiskt överens innan jag reste. Du vet vad jag sa från början? Visst. Du eller expeditionen. Jag har alltid försökt avråda dig. Nej, naturligtvis inte. Men nu är du ju tillbaka. Gull. Det är inte över än. Jag måste ju försöka en gång till nästa sommar. Kom in! Nils. Varför vill du iväg igen? Du har ju prövat på det en gång. Jo, men vi kommer inte iväg. Men om jag bad dig stanna?
Jo, men det gör du inte. Om man inte går med på dina krav. Jag trodde det var våra krav. Tror du fortfarande på företaget? Jag litar på André. Litar på honom. När han vägrar att ta hänsyn till nya fakta. Jag förstår din lojalitet. Men den är livsfarlig. Vi måste tvinga honom. Vi var ju alla överens om säkerhetskraven. Är det bara expeditionens bästa du tänker på? Alltså, han har alltså hypnotiserat dig också. Ja, det får du ursäkta mig. Jag måste gå. Anna väntar. Fågelvägen. Spetsbergen, Beringsund är 3770 kilometer. I sitt ursprungliga förslag så räknade herr André med en medelhastighet av 27 kilometer i timmen. Men där hålls en tid av 140 timmar och då ballongen kan sväva i 30 dygn, alltså en femfaldig säkerhet. Då nya mätningar har visat att släplinjernas friktion är dubbelt så stor som herr André har antagit, så krävs istället 12 dygn för resan. Och säkerhetskoefficienten minskar alltså och blir bara 2,5 istället för 5. Jag har hela tiden velat betrakta expeditionen som ett rent vetenskapligt företag där så lite spelare som möjligt lämnas åt slumpen. Att ge sig av med ballongen i dess nuvarande skick anser jag vara rena rama hasard. Ärade åhörare. Dr. Ekholm har naturligtvis alldeles rätt. Men det är emellertid också helt klart att han har alldeles fel. Därför bör hans räkneoperationer korrigeras. Ingenjör André, anser ni fortfarande att en ballong som i genomsnitt förlorar 60 kubikmeter gas per dygn kan hålla sig svävande i 2 månader? Nej, det har aldrig varit tal om 2 månader. Men vi har ju talat om den femfaldiga säkerheten. Intressant. Ja, den femfaldiga säkerheten, ja visst. Varför inte 6-faldig? Eller en 7-faldig? Det kommer alltid att finnas en risk. Men jag ber er, mina damer och herrar, att väga denna risk emot Sveriges ära. Till och med om det visar sig att vår ballong Örnen skulle vara mindre fullkomlig än vid provet i somras, så kommer jag inte att tveka att ge mig av i den. Man behöver inte 2 månader för att nå Nordpolen. Det kan göras på 48 timmar. Nota bene, om vi har vinden med oss. Har ni litterära intressen? Nej, ingenting att tala om.
skölja lite. Nu. Jag ska be få lite rent den här också. Alltså, målar ni då? Nej, tyvärr. Det är det. Musicerar kanske? Nej, inte det heller. Inte ens till husbehov. Ja, jag är lite rädd för skönandar nämligen. De har ingenting med Nordpolen att göra. Jag ber er tänka efter, min kära Frank. Tänk efter noga. Därför att det är av yttersta vikt att det här beslutet blir ert och inte mitt. Mitt beslut. Det står fast. Ja, det är synd på doktor Ekholm. Det är en fin karl. Knut Fränkel. Nils Strindberg. I presume. Välkommen i laget. Men tillåt mig citera Frankfurter Allgemeine som skrev att jeder Mann, der mit einem Luftballon zum Nordpol und zurückfahren will, ist einfach ein Narr oder ein Schwindler. Oder ein Schwede. God morgon, mina herrar. Tillåt mig föreställa expeditionens fjärde deltagare, löjtnant Swedenborg. Löjtnant Swedenborg deltar som reserv. För den beramade säkerhetens skull. Kommer det här i tidningen? Säkert förr eller senare. Ja, tidningar är bra. Att slå in fisk i. Jo, visst, visst. Men glöm inte att det kanske blir i pressen som vårt öde verkligen kommer att avgöras. Ja. Bara om pressen är med oss kan vi övervinna likgiltigheten. I Sverige är den ju närmast en folksjukdom. Ha, mina herrar. Les jeux sont faits. Rien ne va plus. Vaske svenska vän ser det ut som. För det är väl en svensk expedition? Ballongen är fransk, men expeditionen är svensk, Ers Majestät. Vi låter sydeuropeerna ta hand om Afrika, men då förväntar de sig säkert att vi ska ta oss an utforskandet av de vita vidderna i norr, Ers Majestät. Jaha. Och det, cirka 20 000, Ers Majestät. Och du kände dig återigen kallad att leda detta stora företag? Ja, Ers Majestät. Det är tack vare styrlinorna och seglen naturligtvis som ballongen kan styras. Styrlinorna håller också ballongen på en konstant höjd över isen. Styrningen omöjliggörs totalt så snart ballongen förlorar kontakten med isen. Och hur fungerar denna utmärkta teori i praktiken? Under mina försök med ballongen Svea så har jag lyckats att avvika från vindriktningen med ungefär 38 grader. Hur ska ni kunna märka ut Nordpolen när ni befinner er i luften? Ja, det är mycket enkelt.
uppfinnare Turner har konstruerat den här flytbojen. Vi släpper ner den från gondolen och simsalabim! Ingenjör Frenkel. Ni ämnar tydligen delta i den här expeditionen trots Dr. Ekholms varningar. Ja, jag har större tillit till ingenjör Andrés förmåga än Dr. Ekholms kalkylerade pessimism. Den säkerhet som ni är beredda att hålla till godo med, hur mångfaldig är den? Den är enfaldig. 1, 2, 3, eld! Ja, förutom den här geniala mekanismen så har varje lina en svag punkt som brister om linan skulle fastna. Dessutom finns den här skruvförbindelsen så att nedre delen på linan kan frigöras genom vridning uppifrån gondolen. Ändå anklagar de mig för att ta för lätt på säkerheten. Var finns ballongen nu? I Paris. Elle ceinture la sphère à son équateur à 1 mètre de large. Elle assure la sécurité de la mer. Et c'est pourquoi, messieurs, nous avons pu augmenter de 600 mètres cubes, je dis bien 600 mètres cubes, le volume du bateau. D'autre part, nous avons inventé un vernis spécial que nous appliquons sur toutes les coutures du ballon. Et voici l'air. Le ballon polaire. 14 kilomètres de couture. 7 millions de points. Messieurs, je le dis avec fierté, voici le meilleur ballon qui ait jamais été construit dans le monde. C'est comme peser au trébuchet. Les Norvégiens sont très très grands. Très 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 grands, les Norvégiens. Maman. Han säger att vi är stora. Parfait. Au pôle Nord, il fait très, très froid. Voilà. Monsieur, vous êtes très, très élégant.
Buster. Jag tror att din vilja är starkare än min. Det gäller att hålla ett öga på varje finger. Är det ett finger på varje öga? Det gäller ett öga på varje öga. Hårdhänt. Knut. Vi såg dig. Anna måste vara mycket stolt över Nils. Varför? Varför? Jag tror att hela Sverige skulle kunna svara på den frågan. Jag skulle vilja höra det från er. Se, vad vore livet utan drömmar, Anna? Men vilken är viktigast? Er dröm eller vår? Nisse och jag vill inte förtorka bland alla pappren på våra skrivbord. Jag har all anledning att vara stolt över honom. Allt jag vet är att ni tar honom från mig. Jag lånar honom ju bara. För en kort tid. Tänk på allt som ni får i gengäld. Alla svenska kvinnors beundran. Jag vill bara ha min Nils. Det där är ju trasigt. Det måste slängas bort. Nej då, mamma. Inte det är trasigt. Inte. Det här behöver du inte skämmas för. Hur som helst. På någon aktion ska det inte komma med. Ingen ska narra
människor att ropa in någonting som är trasigt. Ja, den angriska redbarheten. Jag tycker mamma låter mycket kryare idag. Du ska inte oroa dig för mig. Jag har det som jag har det i mina år. Vänta lite, mamma. Jag har glömt. Jag har någonting med till mamma. Vadå? Oj, det är kycklingar. Kycklingar? Ja, kommer du inte ihåg att du lade på frukoststegen för att du ville lära dig att kläcka kyckling? Jag bad Panoptikon göra en kopia åt mig. Ja, du vet att jag inte tycker om dig i skägg. Alla polarfarare har ju skägg. Skyddar ju mot kölden. Det måste så vara. Men det behövs inte här hemma. Var snäll och raka av det. Måste du verkligen resa så snart? Det skulle ju faktiskt se konstigt ut om jag inte var i Stockholm när Fritiof Nansen kommer till akademin. Men förresten, jag kommer ju snart tillbaka. Får du säga farväl, ja. Men det är en sak jag vill tala med dig om. Jag var sån stackare förra gången när du for. Mamma sa att det var den första sorg som jag hade gjort, mamma. Men glöm det, va. Jag vill bara säga dig det att om jag inte skulle finnas kvar här längre när du kommer tillbaka så får du inte tro att ditt storartade företag har någon... Vadå? Någon skuld till att jag gått all världens väg. Så mamma pratar. Och den där vägen som är ju den enda vissa här i livet. Det är ju mamma som jag vill komma hem till. Expeditionens stordåd, som bär vittne om ädel hängivenhet för ett vetenskapligt mål och manlig kraft, har vidgat synkretsen för kunskapen om vår jord och bringande ära åt edert fosterland för alla tider hugfäst edert namn bland stormännens inom polarforskningen. Får jag och sällskapets vägnar underdånigast hemställa att eders majestät tänktes överlämna denna adress. Til slutt vil jeg henvende meg til min kjære venn og konkurrent i kappløpet om Nordpolen, August André. I fjor sommer ble de utsatt for skjebnens makter som sendte dem en ubrukelig vind. Å la ballongen stige til værs krever et stort oppbud av mot og besluttsomhet. Å resignere for annen gang på grunn av meteorologiske forhold krever enda mer. De erfarenheter som jag har fått utbyta med Fritiof Nansen här ikväll har mer än väl uppvägt det år jag tvingats vänta med min egen expedition. Ja. Jag måste tillstå att jag ber en stilla bön till vädrets makter att min beslutsamhet inte måste sättas på det prov som du talar om. Ska slaget vid Poltava kompenseras genom segern över Nordpolen? Ja? Redaktör Lundström här gjorde en gång en ballonguppstigning. Den slutade dessvärre med en simtur i Djurgårdsbrunnsviken. Sen dess så kan han inte tåla ballongfall. Boom! Inte ett ont ord om uppstigningar i vetenskapligt syfte. Det är bara det att jag hyser en instinktiv motvilja mot sensationsmakeri. Jaså, jag trodde annars det var det som var ert dagliga bröd. Kandidatstrid. Fysiker och geograf.
ni kan komma till användning. Men ni, André, ni blev löfskeppare för att komma in i riksdagen. Så seglade ni vilse och så kom ni in i stadsfullmäktige. Vad är det som är så intressant? Det är det ingen som vet. Det är nettopp det som är det intressanta. Om en luftseglande ingenjör ramlar ner i havet, vad inträffar? Han drunknar. Om inte havet är fruset. Ja. Lille Peter Mathisen röt på grisen over isen. Först gick isen, sen gick grisen, sen gick lille Peter Mathisen. Mamma är död. Emily telegraferade. Hon dog i morse. Jag tror jag måste upp på kontoret. Buster är ensam. Kan jag hjälpa dig? Nej. Jo, jag följer med dig. Gift? Vadå? Det är det. Det är prisbjörnarna. Du behöver inte ljuga för mig. Guld, du måste förstå att jag har ingen lust att släppa mig fram som Jeanette-männen gjorde. Jeanette-männen? Ja, det var en engelsk expedition. De åt varandra till sist. De andra två? Jag har aldrig känt mig säkrare på min sak än vad jag gör nu. Jag vore ju en idiot om jag inte räknade med att en expedition som den här skulle kunna kräva ens liv. Jag hade en konstig dröm här om natten. Att vi försökte få ett litet barn att somna. Du och jag? Mm. Ser du inte att barnen var vår kärlek som inte ville dö? Jag som hade tänkt be dig ta hand om Buster medan jag är borta. Vill du det? Jag vill helst inte ge honom till fru Assarsson. Förra sommaren förlorade vi 5 veckor på att bygga ballonghuset. Och
Om det har blåst ner så blir vi kanske tvungna att vänta till ett håll till. Kan ni stanna där ett litet ögonblick bara? Och så tittar vi ut allesammans. Perfekt vindriktning. Då skulle ballongen ha varit färdig. Den 23 juni, midsommarafton. Idag klockan 4 avslutades ballongens fyllning. Detta såsom omöjligt betecknade arbete är således utfört. La mer ballon! Bravo! Ja! Bravo!
Hur ser det ut? Ser det bra ut? Det är stor skillnad nu efter andra strykningen. Bra. 14 kilometer tvivel. Annars hade inte jag varit här. Sömmarna. 14 kilometer sammanlagt. 7 miljoner nålstygn. Det var därför Ekholm backar ur. Tror du att de blir tät? Du. Tror du att de blir tät? Nej. Men tillräckligt. Den nya fernissan är bra. Och vi har 5 veckors försprång jämfört med förra året. 5 veckor till och vänta på den rätta vinden. Ja, om den aldrig kommer. Ungefär 15 centimeters spridning. Tror du någonsin att vinden vänder? Vi håller ju ett öga på den varje dag. Fast önskningar och vilja gör ju inte allt. Inte? Vad tror han var för något? Fångstman. En människa som är utrustad med en stark vilja löper ju alltid en stor risk. Vilken då? Att tvingas underordna sig sin egen vilja. Jag förstår inte det. Om Nej. Att fara blir inte fara. Jag känner på mig att vi inte ska behöva vänta länge till. Det är underligt att sitta här i år igen och tänka sig att jag nu är förlovad med den bästa flickan på jorden. Ja, jag mår
väl fälla en tår när jag tänker på den lycka som farit och som kanske aldrig åter ska givas mig. Jag vet att hon älskar mig. Detta gör mig stolt och hon skulle gripas av min bortgång. Godnatt! Men låt mig hoppas. Ballongen är ju förnissad och bör vara mycket tätare än förra året. Varför skulle vårt företag ej lyckas? Jag tror verkligen fullkomligt därpå. Tack. Vad anser du? Ja, vi får väl knappast bättre resväder. Jag anser att vi bör ge oss iväg. Jag tycker inte om kastvindarna från berget. Det kan ju gå åt helvete med alltihop. Kan vi komma fria från ballonghuset? Beslutet är fattat. Ta bror hand om rivningen utav ballonghuset. Lägg ut bärlinorna rakt. Ja, det är en fin. Tack. Lycka till. Klart återtrevligt. Ja, på återtrevligt. Det du har i... Rösta. Yes. Anna, elle est si belle. Je vous félicite. Strindberg Fränkel. Är ni klara att stiga ombord? Monsieur l'ingénieur. Je vous remercie. C'est moi. Et au revoir à Paris. À Paris. Bientôt, j'espère. Bon voyage. Så, lossa
Det där, Marolin. Attendez un moment. Vänta lite. Lyft dig. Kapa linorna. 1, 2, 3. Länge leve gamla Sverige! Det lever! Hurra! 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 En tillfälligt lever för André-expeditionen. Den lever! Hurra! Jag ska leva. Vi sjunker. Den har lossnat. Underdelen är borta. Vad är det? Ja, vi har tappat en styrlina. Nej. Har det... Vi har ju tappat alla tre. Bara överdelarna kvar. De har gängat ur sig efter skruvningarna. Hur mycket ballast har vi kastat? 9 gånger 23. Vi skulle kunna landa på Fågelsson. Varför det? Örnen kan ju inte styras längre. Menar du allvar? Att vi skulle landa? Nej. Det var bara en tanke. Och du då? Jag skulle ha kastat det här brevet till Anna över Holländarnäset. Nu får jag väl kasta det när vi passerar Fågelsang istället. Vi är alltså överens. Ja. Om vi bara kunde skarva ihop de här stumparna som vi har så skulle vi kanske kunna få åtminstone en styrlina som är tillräckligt lång.
Jag ska bara lukta. Med den här hastigheten skulle vi kunna vara vid Nordpolen långt tidigare än vad vi någonsin har vågat hoppas på. Hastigheten? Vi står ju stilla. Det är vi som står stilla och jorden som rör sig sakta under oss. Det är vi som tvingar ner den och vrider den långsamt mot söder. Vi är världens medelpunkt. Sover som ett barn. Vad skrev han? Vår resa har hittills gått bra. Vädret härligt. Humöret utmärkt. Så. Vi har förlorat över 600 kubikmeter sedan start. 600 kubikmeter på 33 timmar, det är ett helvete för mycket. Först starten utan styrlinor och så paniken. Men att hänga still, det är värre. Det är naturvidrigt. Den förbannade fukt. Ja, står på noll. Gasförlusten tycks vara ganska liten ändå. Med tanke på omständigheterna. Ja, solen. Äntligen. Ja, samma kurs som igår. Fast tvärtom. Det är i alla fall bättre än att ligga stilla. Tror du att vi har någon chans att nå fram till polen? Ja, tack. Det var det som var själva idén med den här expeditionen. Vi är på väg. Jag känner mig alltid lugn när jag är på väg någonstans. Och något längre norrut än Nansen. Titta. Nisse! Isbjörn. Ballongen stannade vid 4,5 meters vindhastighet klockan 11:45. Det dryper av allting. Ballongen är svårt nedtyngd. Mår du illa?
Vad mera kan vi kasta? Om vi kunde vrida ur ett ton vatten. Bara solen kommer fram så klarar det sig självt. Har vi tur så skulle vi kunna landa på Grönland framåt morgonen. Till Grönland åker man med ombåt. Vi har seglat i alla väderstreck utom norr. Nu hänger vi stilla. Ja, vad ska vi göra? Och ändå känner jag en slags trygghet i hans närhet. Det är så lite underligt att sväva här över Polarhavet. Den första som i ballong svävat här. Hur snart ska jag... Ska vi väl få efterföljare? Ska man anse oss galna eller följa vårt exempel? Jag kan ej neka till att det är en stolt känsla som behärskar oss alla tre. Har du? Ja. Ja, kom igen. Polarloj. Beslutet ditt. Ja, det är svårt att säga. Om vi ska fortsätta så måste vi högre upp så vi får sova och vila lite. Du då? Jag tycker att vi ska börja vår hemfärd så nära land som möjligt. Tröttheten avgör saken alltså.
Ett fyrfaldigt leve för Sverige. Lever det? Hurra! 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 Vive la France! Vive l'exclusion polaire! Merci! Godnatt, Nils Strindberg. Godnatt, Knut Frenkel. Det är lång väg. Vart då? Sjuöarna eller Frans Josefs land. Men vi kan ju stanna här. Ja, då har han hållit på med. Ligga still och driva med isen? Nej, det står inte jag ut med. Nej, inte jag heller. Men vi kan ju höra vad den gamle säger. Han har nog redan bestämt sig. Har du sett vad jag hittade på isen? Vad är det? En pinknota. Ja, vadå? Ja, jag vet inte. Jag tittar på den närmare. Isen är mellan 1,4 och 2 meter tjock i alla fall. Medeltal 1,7. Har du kommit fram till? Att det är 320 kilometer till Sjuöarna eller 370 till Frans Josefs land. Ja, vi får på inga villkor bortse ifrån att vi har ett vetenskapligt ansvar. Nej, naturligtvis. Så vilka alternativ har vi då? Norrut är uteslutet, tyvärr. Söderut det är Sjuöarna som är känt område. Och österut Frans Josefs land som är outforskat. Därifrån behöver vi faktiskt inte återvända utan att ha gjort en vetenskaplig insats. Ja, men då får vi träffa tsaren i alla fall. Österut alltså. Österut. Till Österland vill jag fara, där bor alla tjänsten min. En tomballong ser ut som ett kadaver. Mot Frans Josefs land. Så. Ja. En avant. En route! Framåt i gossar blå. Åh!
Polartrakternas vandrande köttbodar. Sa Nansen. Tyst med det. Som jag alltid har sagt. Njutningens övermått, det är njutningens död. Skriver. Brev. Anna. Mm. Ska du posta det då? Jag tänker mycket på det. Men jag har ju också gott om tid att tänka. Och det är så härligt att ha vackra minnen och glada framtidsutsikter. Ja, det är konstigt att tänka sig att inte en gång till din nästa födelsedag kan vi vara hemma. Kanske ska vi som Nansen övervintra i en jordhåla. Stackars lilla Anna, så förtvivlad kommer du bli om jag inte kommer hem nästa höst. Klockan 12 gick vi iväg och passerade 14 rännor. En med fullständig flottning och en med skjuts tvärsbåten. Terrängen utomordentligt svår. Idag har jag för första gången träffat på småsten och blad med mera på isen. Isens djup under vattnet invid fyndplatsen 1,05, 1,05, 1,35, 1,35. Yes! Yes! Kosackerna brukar rida sitt köttmjöl. De lägger det under sadeln. Vi borde kanske stoppa det i skorna.
har den äran att gratulera. Välkomna till den 25 juli. Det är midnatt hemma i gamla Sverige. Tack för att du kom ihåg det. Det är Annas födelsedag. Hon lever! Hurra! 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 Latitud 82 grader 22 minuter. Longitud 29 grader 11 minuter. Båda delarna är goda bestämningar. Dessa värden visar att vi drivit västligt fortare än vi gått östligt. 13.08.25. Är det absolut nödvändigt, Nisse? Vadå? Att vissla. Alltså förlåt, stör jag det? Ja. Nej. Var är vi någonstans? 82 grader 29 minuter. 28 grader 42 minuter. 2500 meter på en hel vecka. Allt som allt har vi släpat kälkan över 20 mil. Men bara kommit 4 mil i rätt riktning. Jag är inte speciellt generad av naturen. Nej. Förlåt. Ska vi inte ta ett prov på skribenterna här? Från vetenskaplig undersökning. Kan du mäta isens temperatur och luftfuktighet på samma gång? Jäv! Illa. Roligt är det man fan inte. Fränkel har diarré för andra gången. Och av hans moraliska kraft synes ej mycket vara kvar. Nu tar den här opiumrutan så ska det nog hjälpa. En bakterie finns ju inte i polartrakterna enligt alla vetenskapliga värden. Kanske en upptäckt som kompenserar missen med Nordpolen. Vi måste fatta ett beslut. Oss, matematiker, ingenjörer och aeronauter. Låt oss nu tala lugnt om saken. Ja, vi talar långt om saken. Du vill ju bara att vi ska fatta dina beslut. Vilka beslut? Att vi ska ge fan i Frans Josefs land och istället gå mot tjuvarna. Men isdriften talar ju faktiskt för det alternativet. Och vi borde kunna klara det på 6-7 veckor.
Söderland! Björn! Gevären! Vänta lite. Jag ska se om jag inte kan locka fram dem. Man ska alltid tugga maten minst 28 gånger, brukade min far säga. Ursäkta att jag går från bordet. Jag vill föreslå en tyst minut för att hedra bladtrakternas äldsta björninna. Vad är du äter? Njure smakar som ostron. Jag vill veta hur måsögat är konstruerat. Hur i all världen kan näthinnan klara det intensiva ljuset här? Ljuset är snart inget problem här. Nej, för oss nej. Fubblig. Hårdhänt. Och häftig. Vadå? Fubblig, hårdhänt och häftig. Vi har gått mot sydväst. Men nu är det så att vi råkar befinna oss 10 kilometer nordost om den punkt där vi var för 10 dagar sedan. I själva verket så seglar vi direkt mot Nordpolen. Synd att inte vi sparade Polarbojen. Det är sista gången som ni är uppe hela dygnet. Det var konstigt med alltihop. Han tar ett steg mot sydväst. Men isen den rör sig så fort mot ost att när man har tagit steget mot sydväst så har det blivit 2 steg mot sydost. Sydväst. Sydost. Sydväst. Sydost. Ja. Kom här. Vadå?
minskat lasten från 200 till 140 kilogram per kälke. Underliga känslor och matutsvävningar vid reduktionen. Och kommer ner någon annan gång. Hej dingeliding, hej dingelidong. För när livets afton skimmer, då är det slut på det roliga. Då går vi upp i vår ballong. Hej dingeliding, hej dingelidong. Salomon August André. Salomon Salomo. Salomon måste ha med viset att göra, men vad betyder August? Upphöjd. Upphöjd och vis. Vad mer kan man begära? Fast det upphöjda, det var ju länge sedan. Och du själv då? Förutom Knut? Hjalmar. Den hugstore. Och sen då? Och sen? Ferdinand. Ferdinand. Mm. Alltså nej, bara Nils. Nisse Tisse Timmerman. 15 kärringar hade han. Ett par stövlar och en sko. Det var hela Nisses bo. Apropå det, Salomon August André. Har ni aldrig varit kär? Stockholms mest vitala ungkarl. Har ni tänkt på att man inte tänker på kvinnor här uppe? Har ni tänkt på det? Jag drömde i natt att jag gick bland en massa människor. Och då märkte jag plötsligt att marken inte var fast under mina fötter. För varje steg så sjönk jag lite djupare. De andra märkte ju ingenting. Och till sist så gav marken vika helt och hållet. Jag störtade ner i avgrunden. Då plötsligt så står jag mitt i en grotta. Barfota. På blankslipade kiselstenar. Överspolade utav friskt källvatten. Och jag känner en oändlig klarhet. Var du ensam? Ensam? Nej, godnatt. Salomon August Knut Hjalmar Ferdinand. Godnatt med dig, Nisse. Godnatt, Nisse. Jag ska gifta mig med farbror som jag älskar. Har ni ju aldrig varit kär någon gång? Jag? Nej, aldrig. Nej, om jag känner några hjärteblad spira fram då rycker jag genast upp dem. Varför det? Mitt frihetsbehov är alldeles för starkt. Men om hjärtebladen i alla fall skulle slå rot? Ja, visst. Just därför måste min vilja stå på vakt. Kärleken är irrationell. Kanske det. Men kärlek, så som jag menar det, är ändå först och främst kongruens. Kongruens? Ja. Geometrin säger att... Vänta. Geometrin säger att två figurer är kongruenta om de kan täcka varann helt.
Jaha, här sitter ni. Jag har just fått en lektion i geometri. Jaså. Vad snällt av dig, August. Välkommen. Nej, hon är bortrest. Hon gav sig iväg i morse med buller och bång. Det är inte sant att du är här hos mig. Här brukar jag alltid sätta dina blommor. Jag har inte åldrats en dag. Min värdinna tror förstås att det är min unge. Det är du också på sätt och vis. Tänk att få gå så här för hela världen. Älskar dig. Gull. Jag tror att det är farligt att sitta så här. Nu är vår kärlek hemlös igen. Måste försöka vara lite försiktigare, Lisa. Plurrar alldeles för ofta. Har du börjat hoppas igen? Ursäkta mig. Strindberg kom idag i vattnet och har diarré. Och Fränkel har ont i foten och jag har diarré. Men vi har i alla fall gjort god distans idag. Tycks ha samma symptom alla tre. Nej, låt honom vara. Du hämtar sockorna i min säck. De vita. I våra framtidsplaner ingick, om jag minns rätt, en liten mottagning hos Are. Det ser inte ut som jag får någon användning för den där. På den här sidan jul. Ja, det är tur att sprutar alldeles av sig själv. För jag har ändå inga krafter att hjälpa till med. Inte vi heller. Jag tycker att vi tar ett vilodygn imorgon så stannar vi här. Stanna över vintern menar du? Det enda vettiga vi kan göra nu är att bygga den där snöhyddan. Innan mörkret och kylan kommer. Nej, jag tycker vi åker hem. Ut i 100:e år. Ett fyrfaldigt leve för Nils Strindberg. Han lever. Hurra, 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 hurra! Har den äran. Nej, man får presenterna på sängen. Du kan inte gissa vem det här är ifrån. Karamellerna är ett uttryck för vår beundran och allt uppoffrande altruism. Vi har bara sugit hälften. Ja. Födelsedagsbarnet stannar i sängen. Ja, sköter vi hushållet.
jag spelar. När jag tar båten in till Stockholm och alla de små öarna och skären glider förbi. När jag på kvällen lossar hårspännet och låter håret falla ner. Tänker jag på dig. Du kan se att jag alltid tänker på dig. Inte minst idag. När jag ska skriva det här konstiga brevet som du inte får förrän på din 25-årsdag. Jag ville berätta mer för dig. Men mitt hjärta klappar så hårt. Jag känner mig så orolig. Att jag bara kan önska dig lycka till. Och upprepa att jag älskar dig. Kära Nils. Jag älskar dig som jag aldrig kommer att älska någon i mitt liv. Våra tillgångar är proviant, mycket begränsade. Jag har gjort i ordning en hov för att fånga plankton eller annat som kan finnas i vattnet. Lyckligt resultat av det försöket kan nog något förbättra vår svåra ställning. Vi äter allting av sälen, utom huden och benen. Magen och magens innehåll, samt tarmarna och levern är ju undantagna. Några till, så leder vi oss till våren. Tror du verkligen att väggarna blir tillräckligt stabila sådär? Får den enklaste anmärkning till att låta som en order. Är det någonting annat som tynger dig?
Fränkel är skral igen. Han fick igår en ruta morfin mot magplågorna. Får se nu om han blir kar igen. Jag har också haft diarré idag, men tog det nu vara bra igen, utan läkemedel. 5 3/4. 5 3/4. 5 3/4. Nej. 5 3/4. Ska vi inte gå i land? Nej, men det ser ut som en enda stor glaciär. Med all säkerhet så är den helt och hållet fri från djurliv. Om vi fortsätter och driver några veckor till så här så kanske vi kan rädda oss i land på de här öarna. Måste byta brännare. Tyvärr, Nisse. Alla reservdelarna tycks ha blivit kvar på Danskön. Kan du förklara det? Du vet, jag har alltid föreställt mig dig som expert på luftsegling. Ja, hela Sverige, hela världen. Jag har tänkt på det att du som har startat världens största ballongexpedition, du har ju själv bara varit uppe 9 gånger i en ballong. 9 uppstigningar. 14 juli 94. Det var den dagen du försökte styra ballongen Svea med styglinor och segel. Det var den dagen. Det är alldeles riktigt. Hela turen varade ju inte mer än i 3,5. 3,5 timme. På det försök har du baserat vår expedition till Nordpolen. Du lyckades övertyga hela världen om att det var möjligt. Om man bortser från den aeronautiska expertisen förstås. Jag var själv övertygad. Du med tydligen. Den fungerar inte. Jag sa att den fungerar inte! Vi ska fan inte gå i land. Fryser du? Fryser du? Du fryser bestämt. Du får inte lov att förkyla dig, kärast. Nej. Tänk, du hos mig och jag hos dig. Då skulle jag stanna på patentbyrån. Skulle du inte? Tack i alla fall. Högre än så här kan jag inte följa dig. Hjärtebladen, Gull. Hjärtebladen. Vet du? Du har väckt ett behov hos mig som jag aldrig har känt förut. Behovet av en hustru. Tack för kongruensen.
stanna här eller ska du gå i land? Ja. Fördelen med att stanna här, det är ju att med största sannolikhet så kommer vi fortsätta att driva ännu längre söderut, och då skulle vi kunna kanske ta oss i land där. Jag är inte rädd för att dö. För ett par månader sedan så var jag kanske det, men nu är jag inte det längre. Men jag vill att man hittar mig någon gång. Nisse. Nej. Om vi fortsätter på det här isflaket så kommer ingen någonsin att göra det. Ja, förlåt, men jag röstar för att vi försöker ta oss i land. Spegel? Jag låg längst ner i kameralådan. Äntligen ska jag få se ett mänskligt anlete. Du först. Ålder före skönhet. Det kunde man lika gärna varit utan. Det är faktiskt inte mycket man ser av sig själv utan en spegel. Man ser bröst och magen och benen. Armarna och händerna. Och ryggen. Lite ryggen. Det är ganska mycket när man tänker efter. Faktiskt. Glaciären liknar en väldig ballongkalott. Nej. Det är inte lönt. Hoppas bara att Nisse orkar flytta imorgon. Nifelhem. Vad sa du? Nifelhem. Asernas helvete. Tänkte jag vara ensam på en sån här plats. Jag skulle inte stå ut en dag, inte en dag. Vi har ju mat. Är det gott om drivet?
Utsikten spelar ju mindre roll. Vintermörkret menar jag. Det kunde vara värre. Kunde det? En Nansen övervintrade med en kamrat, vi har ju 2. Gud vet om någon dödlig någonsin satt sin fot här. Du, Knut. Ja. Det är min mors födelsedag idag. Om ni andra inte har någonting emot det så skulle jag gärna vilja kalla den här platsen min Andresplats. Nisse. Nisse. Vad är det? Har han svimmat? Har du Nisse! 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 Vakna! Vakna! Han är inte död! Nisse! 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 Han är död! Det räcker nu. Vill du att jag ska leva? Ja. Har du någonsin tänkt på vad som skulle hänt om expeditionen inte blivit av? Du hade stannat på ditt kontor, va? Och min papperskorg. Men Nisse, han var ung. Han var förälskad. Varför?
skrev du så där i dagboken? Du lät den ligga framme och du ville att vi skulle läsa in. 12 juli. Den första som har svävat i ballong här. Snart ska jag få efterföljare. Jag, inte vi, jag! Jag kan inte neka till att det är en stolt känsla som behärskar oss alla tre. Du har gripits av en känsla som behärskar oss alla tre. Jag visste hela tiden att vi skulle misslyckas. Jag visste. Vi menar att vi gott kan ta döden sedan vi gjort det vi nu gjort. Gud, du visste! Du visste det hela tiden! Jag undrar om inte det hela kommer sig av en oerhört stark individualitetskänsla som inte skulle kunna uthärda att leva och dö som en anonym. En man i ledet, glömd av kommande släkten. Detta är girighet! Detta är girighet! Jag hade inget val! Förlåt mig. Jag var tvungen. Jag hade inget val. Vi måste starta. Du hade inget val. Vi måste starta. Vi måste starta. Måste starta. Vi måste starta. Fränkel. Björn. Nu ger världen. Fränkel. Fränkel! Knut? Hur är det?
Hur är det? Du får inte gå nu, Knut. Förstår du? Du måste stanna hos mig. Hör du det? Hör du det? Knut? Knut? Du hör mig? Knut! Knut!